För vilket värde på x är det här uttrycket inte definierat? Och vad menas då med det här inte definierat? Jo, när ett uttryck inte definierat, det är när det saknar något värde. Och det här uttrycket kan inte få ett värde om vi delar med noll. För vi kan inte dela med noll. Så jag skriver så här att uttrycket saknar värde och är inte definierat när nämnaren är noll. Det vill säga, när är den här nämnaren noll? Jo, det är när x är 8. Nej, förlåt, när x är 4. X är lika med 4. Sådär.